men det är inte så konstigt. Det är två bra lag och något lag ska vinna de här matcherna, något lag ska gå vidare. Så att, det är inte jättekonstigt, vi möter ett bra lag. Så att, vi har också en bra insats ikväll. Tyvärr så är de lite effektivare i avsluten. I'm so impressed of the character of my hockey team. I'm almost crying here because to have this team spirit to do this away against Luleå, it's an amazing performance.